Som vi såg på filmen så outsourcar vi den delen av verksamheten till Egypten. Punkt 7. Jukka Palmer, lobbyn. Har vi ett ja eller ett nej? Ja, Kevin? Har vi verkligen råd med så många träd? Maggan skickade in ett mejl förra veckan med en hel del frågor. Vi har ju råd med nästan obegränsat med... Lasse, lyssnar du på mig eller? Ja, jag är med. Jo, jag tänkte på det som Mats, eller Kevin, sa. Vi kanske kan omallokera våra... Nej men alltså hörni, vad fan är det verkligen det här ni vill syssla med? Vad menar du? Men alltså allt det här är ju för fan helt jävla skittrist. Är det det här ni vill göra resten av era liv? Nej, men skärpning nu, Lasse. Nej. Jag heter inte Lasse. Jag heter Bräckvald. Son av Gormak, jättekrossaren. Och jag måste ta tillbaks mitt rättmätiga kungarike. Men vad fan är det? Mardolf, den falska konungen! Hopp, Lasse tar väl lite ledigt då? Så var det ett ja på Jukkapalmerna? Ja, ett definitivt ja. Eller kanske ett nej. Eller ett ja. Kan bli ett ja. Lasse! Varför sa han då?